Jonas Höglander, kökschef på Haymarket by Scandic, ansvarig för samtliga restauranger och enheter här på hotellet. Efter att ha en riktigt vass kniv, som är det viktigaste redskapet i köket, så skulle jag vilja säga att stekpannan är nummer två. Här på hotellet så använder vi enbart Satakes lättviktspannor. Det bästa med de här pannorna, jag ska nästan börja med att säga att det som är speciellt med gjutjärn är att den är extremt bra och kan komma upp i väldigt hög temperatur. Men som de här pannorna är betydligt mycket tunnare än vad vanliga gjutjärnspannor är, så kommer de upp i temperatur mycket, mycket snabbare än vanligt gjutjärn. Den andra fördelen med de här pannorna är det knottrade botten på stekpannorna, vilket gör att fettet ligger på plats och håller inte på att ge sig ut på kanten, utan den fastnar i hålen i själva pannorna. Det köttstycket eller fisken eller grönsaken du väljer att steka har alltid kontakt med fettet, vilket är det vi vill. Efter att ha använt stekpannan så undvik både egentligen vatten, men framförallt diskmedel och någon form av svamp eller diskborste. Jag bara torkar ur pannorna med papper eller med en kökshandduk. Man kan jobba med stålredskap i pannan, man behöver inte vara rädd om det, med stryktål i de här pannorna. Är det så att man mot förmodan skulle ta sig igenom den beläggningen som ligger just nu, så har du efter det en alldeles utmärkt, fantastiskt fin gjutjärnspanna som går att använda på precis samma sätt som vilken annan gjutjärnspanna som helst. Vad jag tycker är viktigt att tänka på när man köper stekpannor, det är faktiskt att ha stekpannor i just olika storlekar.